Vänsterpartiets dag idag i Almedalen. Jag sitter ju här med Jonas Sjöstedt, partiledare. Välkommen hit. Stort tack. Du, det är den 4 juli idag. Vad tänker du på då? Ja, det är USAs nationaldag också. Vad har du för relation till USA? Ska du fira den här dagen på något Nej, sätt? Nej, jag firar den inte, men jag har ju bott i USA. Så att, och så, som många som har bott i USA så har jag både mycket jag tycker jättemycket om. Fantastisk musik och filmer och sånt. Och mycket som jag känner mig väldigt främmande för i landet. Som vad då till exempel? Alltså jag tycker USA lider av de enorma klassklyftorna. Hur olika människor har det. En liten grupp superrika och många som kämpar väldigt hårt för att klara vardagen. Du, vi har tittat då på Vänsterpartiet, vad ni har för styrkor och svagheter. Och ja, vi ska förstås fokusera på svagheterna. Kan ana det? Ja, du kan det. Ja, så trevliga är vi. Och ja. Det svagaste området ni har, det är ekonomi, landets ekonomi. Bara 3% tycker att ni har den bästa politiken. Varför är förtroendet så dåligt för Vänsterpartiet när det gäller det här området? Jag tror att vi har varit dåliga på att visa att vi är duktiga på att sköta budgetar och ekonomi. Och en del av det är att vi ännu inte har suttit i regering. Att vi ska göra det och vi ska visa att vi gör det bra. Men man kan ju kika på där vi styr kommunalt och i regionerna. Om man tar vårt paradexempel Fagersta, så har ju det Vänsterpartiet som har ryckt upp kommunen. Som först sanerade hela ekonomin, genomförde en bra välfärd och sen faktiskt sänkte skatten lite grann. Så att när det väl gäller, då är vi duktiga på att hålla i pengarna. Ni duktar på att sänka skatterna? Ja, så jag tycker så här att välfärden kommer först. Och att man ska ha ordning och reda på ekonomin. Men det är aldrig ett egenvärde i sig att ha höga inkomstskatter eller kommunalskatter. Och vi är väldigt noga i vår skattepolitik att för de flesta löntagare det blir ingen höjd inkomstskatt. För de som har låga inkomster. Men känner man riktigt mycket pengar, ja, då får man betala mer. Ett annat område där förtroendet är rent utav uselt för er, det är när det gäller företagande. Är du förvånad över det? Ja, det är jag. Därför att vi har en väldigt bra småföretagarpolitik. Och när man gör sådana här blindtester, när man låter företagarna läsa partiernas förslag och sen välja ett parti utan att veta vilket det är, då brukar vi hamna ganska bra. Därför att vi föreslår sånt som att man ska ta bort hela ansvaret för sjuklöneperioden till exempel. Kunna göra skatteavdrag för forskning och utveckling. Och inte minst att vi vill ha bättre social trygghet för företagare. För många företagare så är det ett stort hinder att man inte vet vad som händer om man blir sjuk eller föräldraledig eller så. Och jag tror att vi har varit alldeles för dåliga på att berätta om det här. Nu är det ju din dag här i Almedalen. Ändå får man en känsla av att du har legat ganska lågt den här veckan. Socialdemokraterna syns mycket, Vänsterpartiet också, eller Miljöpartiet, förlåt. Gärna Miljöpartiet och Socialdemokraterna, man märker att de vill vara lite kompisar. Känner du dig utanför? Nej, det gör jag inte, men jag tycker det är tydligt att vi hamnar i en ganska spännande situation om vilken regering vi ska ha. Eller spänd situation skulle jag säga. Nej, jag känner att jag har en väldigt bra relation både till Stefan Löfven och till språkrören. Men de har ett sorts val som inte de har gjort än. Om valet blir ungefär som mätningarna, det vet vi inte så mycket om, då måste Socialdemokraterna och Miljöpartiet välja. Antingen regerar man med mig och med Vänsterpartiet, då blir det en politik och vi vill inte ha borgerliga partier i regering. Eller så går man höger ut och regerar med mittenpartierna, då blir det en helt annan politik när det gäller privatiseringar och arbetsrätt och annat också. Och det här gör ju att vi kommer att leva med den här spänningen. Och ju starkare vi blir, desto större blir möjligheten att vi får en regering utan borgerliga partier. Man kan tänka sig att Socialdemokraterna och Miljöpartiet bildar regering ihop och sen så söker man majoriteter vartefter. Är du villig att stödja en sån regering? Ja, så vi kommer ju aldrig hjälpa Fredrik Reinfeldt att bli statsminister. Men man kan ju inte räkna med vårt stöd om man för en borgerlig politik. Om vi inte är med i regering, då är vi oppositionsparti. Vad vore det bästa då? Att ni tre bildar? Ja, det är klart det vore. Om vi ser på våra hjärtefrågor, att få bort vinsterna i välfärden, att få ett mer jämställt land mellan män och kvinnor som verkligen påverkar löneskillnader till exempel, då är det ju bara de tre rödgröna partierna som verkligen kan göra skillnad, tror jag. Kan du själv känna att Socialdemokraterna och Miljöpartiet verkligen gör saker tillsammans och att man utesluter er? Ja, det är klart att jag, och det säger man ju helt öppet, att de liksom har valt varandra som regeringspartner och sen får man se vem det blir utöver det. Så det är ju inte, det är politikens villkor. Samtidigt sker något annat som är ganska spännande. Det är att vi märker hur de skäl får politik, eller lånar kan man säga. Många av de förslag som Socialdemokraterna lagt den sista tiden börjar sänka skatten för de pensionärer som har lägst pension. Reformera apoteken, beskatta banksektorn och sånt. Det är ju vänsterpartiförslag. Så det är väldigt kluvet det där. Att samtidigt som man då håller öppet för att samarbeta högerut så har man faktiskt tagit delar av vår politik. Du, idag är det första gången som jag ser det här i den här veckan. Även om jag har förstått att du är här. Du har varit ute och ringmärkt fåglar och så. Men som jag tycker du har legat lågt. En som inte har gjort det, det är den förra vänsterledaren Gudrun Schyman.
Tror du att hon tar väljare från er? Ja, det finns säkert väljare som står mellan oss och Feministiskt initiativ. Det vore ju konstigt annars med tanke på hur lika partierna är. Är det ett hot? Nej, alltså för mig så är det viktigt att motståndaren är regeringen och Sverigedemokraterna. Det är inte ett problem att vi får fler feminister. Vi skulle behöva ännu fler. Och inget parti har monopol på feminismen. Det jag kommer att göra är att jag kommer att berätta om att vi är det bästa alternativet och att det också finns skillnader mellan oss och Fi som gör att vi är ett mycket bättre val. Ni konkurrerar ju då om lite om samma väljare ändå, får man säga. Och så är det ett problem för dig här att du är man och partiledare, du är en partisekreterare som också är man, och mot dig då så står då Gudrun Schyman och det feministiska initiativet. Gudrun Schyman är en lysande och erfaren politiker. Jag har stor respekt för henne. Men om man kikar på vilka som står på partiernas riksdagslistor till exempel och vilka som kommer att få en dominans av kvinnor vid makten, så är ju Vänsterpartiet i topp av riksdagspartierna. Är Fi ett vänsterparti? Ibland är de det, men inte alltid. Ta en fråga som A-kassan till exempel. Vi tycker att det är jätteviktigt att man får en A-kassa som faktiskt fungerar och som ger människor trygghet vid arbetslöshet. De vill slå ihop A-kassan med försörjningsstödet, med det som var socialbidrag förut. Då tror jag man öppnar för privata försäkringslösningar. Det är inte vänsterpolitik. Bakom oss så har vi Almedalen och den scen där du ska stå ikväll. Jag antar, eller jag anar, att det kommer handla om vinster i välfärden. Mm, det var slukt gissat där. Ja, det är det. Ja. Finns det någonting annat du kommer prata om? Ja, jag kommer prata mycket om klimat till exempel. Jag tycker att det är en fråga som har hamnat lite i skymundan. Och vi förtjänar att tala om miljöfrågorna och klimatarbetet. För vi måste rycka upp det och Sverige måste ta ledningen i klimatfrågan på ett helt annat sätt än idag. Mm. Har ni en bättre miljöpolitik än Miljöpartiet? Det finns många likheter även där, men det finns saker som skiljer. Och det är att klimatfrågan så måste man våga ta strid ibland. För att kortsiktigt kan det ofta vara mer lönsamt för företagen att fortsätta släppa ut. Och då måste man våga utmana den där makten. Det handlar om sånt som att styra upp Vattenfall, använda våra pensionspengar på ett annat sätt och faktiskt inte tillåta de värsta miljöbusarna. Tack så mycket för att du var med oss här, Jonas Sjöstedt, som alltså talar i Almedalen ikväll klockan 19. Ett tal som vi förstås också sänder i TV4 Play. Tack för det, Anders. Vad intressant det där, tyckte jag, när han sa att om vi inte får med regeringen, då är vi i opposition. Precis. Ja. Det finns nog inte en chans att Vänsterpartiet accepterar att inte ha ministerposter den här gången. Nej. Om det är så att man samarbetar med de rödgröna. Precis. Mm.